Jag blev imposter 2 i rad och jag filmade video. Vad konstigt. Det är coolt. Nej. Ni kan sätta på sång. Så kan de höra oss. Jag vet inte. Nej, jag tror det. Men det räcker. Du har corona. Gud. Får vi sitta där? Jag tror att jag har gått upp det. Ja, men. Aj. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Vem? Jo. Ha. Thank you.
friends. Thank you.